Där ska bland annat nummer 7 här i bild åka, och det är då Tommy Lindgren för Indianerna. Och han ska åka tillsammans med Göran Flod, alltså Tommy Lindgren och Göran Flod för Indianerna, Niklas Klingberg och lillebror Johansson för Örnarna. Och Niklas Klingberg är väl kanske inte riktigt van att se i reservhit. Nej, men det är ju så här att, som jag förklarat tidigare, att det finns en viss modell för hur man får köra med reserverna 7 och 8. Det är alltså de förare som på de tre sist körda matcherna har lägsta genomsnittspoängen. Och det, vi återkommer till det då kanske, att vilken klass det är på svensk speedway. En kille som har gått till junior-VM-finalen, och det är alltså inte dåligt att göra det. Han är reserv i ett svenskt klubblag. Ja, det säger lite grann om kvalitet. Vi får se vad han kan åstadkomma tillsammans med lillebror Johansson i detta fjärde reservhit. Och Tommy Lindgren som vi har i bilder, eftersom vi pratar om grabbarnas meriter, han har gått till EM-final i gräsbana som han också kör. Och då är förarna strax iväg, där går man iväg, och det är på ytterbana. Det är dubbelt överhuvud. Niklas Klingberg ett riktigt ris i kurvan där, så att han blev placerad av båda indianförarna. Och då är det lillebror Johansson istället som går upp i täten, och det är väl någonting som det var ett tag sedan vi såg här på Grevbybanan utanför Mariestad. Ja, efter sig jagande så har han då i vit huva Tommy Lindgren. Och så har vi Göran Flod också på innerspår där, och där kommer Niklas Klingberg och försöker utvändigt. Och här är det riktigt tät speedway, och de här reservhiten, de kan mycket väl vara kvällens bästa, och det ser vi prov på här. Mycket tätt och fint. Och Niklas Klingberg som låg sist där, han har inte gett upp. Han låg ju bra till i första kurvan, men fick det riset. Nu är han på väg om Göran Flod där, men... Men fortfarande alltså lillebror Johansson för... Jag tror han passerar Göran Flod här i kurvan. Där har vi fighten om tredjeplatsen som är viktig, jätteviktig alltså. De här poängen är oerhört betydelsefullare. Och det gör han. Men det blir alltså lillebror Johansson som går först över mållinjen, och det gör han då. Före Tommy Lindgren, och trea hade vi Niklas Klingberg som vi såg där passera Göran Flod i sista kurvan. Det gör alltså 4-2 för hemmalaget Örnarna. Och det är alltså de här fighterna i reservhiten som kan bli oändligt avgörande för utvecklingen av resten av matchen. Och som sagt, var roligt att lillebror kunde fixa den här trepoängen åt Örnarna här i det fjärde heatet.